Är Shaq den mest absurda sportstjärnan någonsin? Shaquille O'Neal är onekligen en av historiens mest legendariska NBA-spelare. Han var så dominant i sin prime att han var tvungen att ändra regelboken i NBA på grund av honom. Nu för tiden ses han i TNT's NBA-panel där han tillsammans med Ernie, Kenny och Chuck analyserar NBA-matcher. Men han har en sjuk meritlista både på och av planen. Här är fem saker och en liten bonus till er som pallar till slutet som bekräftar Shaquille O'Neals storhet. Shaqs debutalbum kom redan 93. Albumet heter Shaq Diesel och sålde över 1 miljon exemplar i USA. Det sålde alltså platen. Shaq satte bara en trepoängare på 22 försök under hela sin karriär i NBA. Han är ändå på 8:e plats genom alla tider i NBA med hela 28 596 gjorda poäng. Helt galet. Över 60% av tidigare NBA-spelare går i personlig konkurs inom 5 år efter att de avslutat sin basketkarriär. Men Shaq har gått i motsatt riktning efter att ha lagt skorna på hyllan. Wall Street Journal rapporterade att han vid ett tillfälle ägde 40 stycken 24-hour fitness-gym. 150 biltvättar. Han har ägt och sålt sina 155 Five Guys Burgers restauranger runt om i USA. Och han var en tidig investerare i e-sport. Idag rapporteras det att Shaq är god för över 4 miljarder svenska kronor. Inte en dålig summa inte. Trots att Shaq vann 4 championships som spelare, varav 3 i rad med Lakers där han blev utsedd till Finals MVP alla gånger, blev han bara utsedd till grundsäsongens MVP en gång. Men under Shaqs MVP-säsong så finns det flera saker som sticker ut. Han gjorde 61 poäng och tog 23 returer i ett Los Angeles derby. Han missade 11 raka straffkast under samma match men slutade trots det på 26 poäng, 17 returer, 5 assister och 5 blockar. Han snittade 38 poäng, 16,7 returer och 2,7 blockar i finalserien mot Indiana Pacers. Han var en röst ifrån att vara den första unanimous MVP:n i NBA:s historia. Han blev endast den tredje spelaren att vinna All-Star Game MVP, regular season MVP och finals MVP under samma säsong. Något som bara Michael Jordan och Willis Reed gjort tidigare. Så hörni, glöm inte Shaq. Och se till att subscriba på Scandihoops för mer basket på svenska. Vi ses.